Hej allihopa och välkomna till en ny video här på kanalen. Och idag kommer det bli lite av en påskspecial eftersom att idag är det påskafton, så glad påsk från oss till er. Ja, men som ni kanske vet, på påskafton då letar man ju ägg som påskkaren lämnat ifrån sig och allting. Men idag i den här videon kommer det bli en lite specialare, för vi har nämligen beställt vad då? Såna här enorma kinderägg. Ja, för om ni känner till sidan coolstuff.se, vi kan lägga den här nere i beskrivningen högst överst. Alltså det är lite grann som partykungar och slag. Där kan du köpa hur knasiga grejer som helst. Allt ifrån kanske stora ägg eller kanske stora klubbor och allt sånt där. Kort sagt, all information finns här nere i beskrivningen. Det är att vi länkar den sidan. Alltså det finns mycket, många youtubers som brukar köpa från sånt och göra lite, kan man säga, reviews av det. Men idag som sagt, vi ska du prova på stora ägg, alltså inte små ägg. Som ni kanske ser, det här är liksom ett vanligt litet kinderägg. Alltså det är liksom som min handflata, det är så litet. Det är de ni är vana vid att äta. Ja, det är liksom såna här sen barnsben. Alltså man har öppnat sådana här och så är det liksom en liten överraskning i lilla gula grejsmojskapseln som är inuti ägget. Men de äggen vi ska prova på idag har då den här sizen. Den här är först och det här är inte det största, utan det är nämligen det här ägget. Det här är det stora Kinder Mega Maxi, eller vad det kallas för, och det är bara Kinder Maxi. Men alltså, ser ni jämförelsen här? Det där är det näst största ägget, det här är det största ägget. Och ser ni, alltså kolla vilken jämförelse över det här stora och det här lilla ägget. Av att döma av, ja, men av att döma av att det är ett stort ägg, så måste det betyda mycket choklad. Man tänker att det här är bara typ som en tesked eller matsked som är choklad. Då den här måste vara extremt mastig, och då kan du tänka er leksaken som kan vara in i det här ägget. Men det vi ska göra då är att vi börjar kanske från, ja men vi börjar från det minsta och så jobbar oss upp till det större. Så ska du ha den här och öppna det minsta först då. Man vet ju aldrig vad som kan finnas i såna här överraskningar. Alltså det kan vara något stort. Det man hatade var att man ville alltid ha en sån här med byggmodell i. För att ibland fick man bara en liten figur av något slag. Det var det man ville ha. Man ville liksom ha något som man kunde bygga. Så det är det vi ska kolla nu med. Hur brukar du öppna de här äggen? Ja, men man bryter dem. Ja, man bara bryter dem. Alltså, sådär, ja, precis. Har du funderat? Jag har aldrig tänkt på det här, men ja. Det här är ju gula. Ja. Det har jag aldrig tänkt på. Det kanske man inte tänkt på sen barnsben. Jag kanske är jätteefter. Antagligen. Ja, men kontakt, nu vet vi inte vad som finns i kapseln. Men av... Det är riktigt... Åh, nej, men titta, det är en byggkrokodil. Vad kul. Men det där kan vi ju, det kanske vi kan, jo, vi gör så här att vi öppnar de här olika först. Och sen ska vi ge er en liten close-up över att vi kommer alltså flytta kameran lite närmare, så ni får se när vi bygger ihop de här sakerna. Så vi börjar först nu, kort sagt, med den här lilla. Ja, nu fick vi den. Ja, det, den är redan klar. Den var inte så. Vad är det? Är det typ en klänypekrokodil? Alltså, är det... Vad är det för något? Jag vet inte. Det brukar ju finnas en sån här bruksanvisning. Ja, jag vet. Ja, men det är typ... Nej, det är någon sån här stämpel... Alltså, stämpelgrej? Ja, han ungefär som en sån här liten orienteringsstämpel ungefär. Ja, precis. Som i papper. Alltså, du stansar i papper. Och det här ser ut att vara någon gran eller sådär eklöv av något slag. Så man alltså stämplar alltså i papper med den här lilla krokodilen då. Men alltså kanske inte som så märkvärdigt. Ja. Men det var i alla fall den surprisen i det lilla. Men nu går vi över till det näst största ägget. Och vad kan finnas i den där? Stort ägg måste betyda större leksak. Oh, ser ni på ägget? Wow! Alltså på riktigt. Det är typ lika stort som ett bebishuvud. Alltså. Och kolla, den står på en liten... på en liten kopp. Ja, på en äggkopp. Vad roligt. Ja, men det är ju ganska kreativt. Måste nog, den kommer nog att sönder om vi inte... Nej, inte om du... Sådär. Så! Fick den en buckla på sig? Nej, inte vad jag ser, men alltså ser ni på ägget? Kolla igen på min hand. Och som sagt, den står på en liten kopp, men... Nu ska vi öppna ägget och se vad den här innehåller för någonting. Jag är ju sugen på att äta choklad. Ja, oh, no kidding. Ja, men vi kommer inte. Okej, jag får väl den här att... öppna det här stora. Okay. Undrar vad det är för färg på ägggulan. Ja, jag har ingen aning. Okej, okay, på 3, 2, 1... Åh, den var ganska mjuk. Åh! Oh, shit, vad mjuk det var. Oj. Åh, kolla vilken stor! Men det var ju mer en ägggulröda. Men ser ni vad stor den här kapseln är? Det låter som något rassligt eller någonting. Jag har ingen aning, men ska du öppna? Ska jag öppna? Då kan jag ta lite smakprov. Smakar ju vanligt, kinderägg. Ja. Smakar precis som vanligt. Ja, men det är precis... Så här såg de ju ut när man var liten. Fast då var det ju den här färgen på båda sidorna. Ja, som sagt, det smakar precis som ett kinderägg det här. Så att, brukade ni också hälla bakpulver
i de här. Och så slängde man iväg dem och så exploderade de. Nej, sådana bomber gjorde vi aldrig. Nej, nej, nej. Oh my god! Du är Toy Story-grejer! Fan vad liten den var faktiskt. Det måste jag säga, den var ju mycket... Ja, men eller hur? Ja, precis. Större. Ganska små leksaker för så stor kapsel. Men jag vet inte om ni ser att det är Bullseye och Woody. Och det är typ gung... Ja, är det typ gunghäst? Alltså Bullseye är... Ja, Bullseye är en gunghäst och så ska Woody alltså... sitta på och vad är det han brukar säga? Spring som vinden, Bullseye. Ja, han ska vicka. Ah, medans, okej, okej. Ja, okej. Titta! Det var ju lite roligt faktiskt. Ja, men, jo, men det där kan ju liksom kanske ge till Alice eller, alltså, eller Lun. Ja, eller, Lun eller Alice. Ja, men det var ganska roligt. Något alltså, litet barn kan ju få det, ja, men det var lätt, lite alltså, roligt. Ja, men det är ju sådär, man tänker sig också lite grann som McDonalds-leksaker. Men alltså, det där är typ en typisk sån leksak. Alltså, den var ju helt okej. I alla fall bättre än krokodilen tycker jag. Ja, verkligen. Men hörni, nu har vi sparat det bättre till sist. Alltså, nu... ska vi öppna mega-ägget. Och jag har inget som helst susning om vad det var den här. Ja, vad det liksom hur stor gulan är eller vad det är för leksak som är. Som vi får öppna oss helt enkelt. Åh, det står Kinder på det också förhärligt. Ja, det gör det ju. Det gjorde det inte på de andra. Det gjorde inte på de andra. Oh my, vad stort. Herre gössenamn. Alltså så här, gösen är vilken... Vilket ägg. Det är ett riktigt maxi-ägg. Åh, oh, ho, ho, ho. Oj, vilket stort ägg! Alltså, ser ni det här ägget? Om ni kollar här, det är stansat Kinder på ägget. Det var inte på de mindre äggen. Alltså, gud, se. Alltså, det, om man kollar ett perspektiv och jämför med mitt huvud. Det är lika högt som mitt ansikte. Du kan känna på det också. Alltså, ja. Det är ganska tungt. Ja, det är lite tyngre i alla fall. Men att det står på en kopp och... Ja, det är... Du får den öppna det där stora ägget också. Ägg. Ja, nu liksom, hörni. Det största av allt, vad finns i självaste äggulan, så nu ska vi försöka breaka det här och se om vi kan lycka. Åh, oh, vad enkelt det gick, kolla det. Åh, oh, det här är så satisfying. Åh! Oh! Kolla vad stor den är, titta vad roligt det stod. Men alltså seriöt, vilken stor kapsel, alltså stor äggorange. Och bara, det här ägget, gud vad stort det är. Gud vad stort. Men hörni, nu ska vi, ja det här kommer bli mycket choklad så vi kommer ju inte kunna äta någonting sen på flera herrans timmar när vi har tryckt i oss där. Men hörni, den största överraskningen, vad finns i den här då? 1, 2, 3. Vad är det här? What the? Vad är det här för någonting? Ingen aning. Oj, det är någon Star Wars. Ja, det är någon Star Wars. Åh, ser ni? Det är någon sån här typ hjälm. Ja. Som du ser här på den här lilla grejen här. Det är någon hjälmanslag och den ska vara för... alltså, jag har ingen aning. Alltså, så här ser bruksavvisningen ut i alla fall. Men jag vet inte vad den ska vara till. Det verkar vara någon för brickor. Eller ska man skjuta? Ja, man ska typ skjuta. Alltså, alltså att det åker upp så här som jag tänker ungefär lite som en lerduveskytte. Att det flyger upp en sån här flärp så ska du försöka pricka den innan den åker ner igen. Ja, men det här var verkligen intressant. Men vi ska i alla fall försöka sätta ihop den här och sen ska vi se vad det blir för någonting. Du gillar ju sånt här. Ja, det här gillar jag jättemycket. Sådär, god vänner. Då är det dags att sätta ihop den här för att det är alltid lika spännande att få, kan man säga, en liten close-up som ni är med av grejen. Så att allt från 1 till 13 moment står den här. Så att det är bara att börja bygga då. Ja, det här var inte den enklaste grejen jag har suttit ihop, kan jag redan säga. Så det här var mer klurigare än vad man skulle göra. Och nu ska vi göra det stora testet av att om man kan träffa prick med den här. Så att det man gör då är att man öppnar den här. Då ställer man upp den här. Och så flippar man upp de här små flärparna av något slag. Sen ska man ta en sån här lite kanon och sätta här i mitten. Då så hörni, moment of truth. Nu är alltså tanken att den här lilla pinnen ska alltså träffa någon av de här. Så att då kör vi. Okej, på 3, 2, 1. Oj! Yeah, vilken kraft! Jag missade, men vi provar igen. 1, 2. Oh! Dubbel! Yeah! Ja, för att
det går att skjuta med, men av att pricksäker, noll är jag på det. Men det var en kul grej. Ja, och vänner, som ni ser, här har vi alla de tre olika. Och det var ju precis som vi hade räknat med. Alltså först börjar med det minsta ägget, minsta leksaken, till det medelstora ägget, medelstor, och till sist det stora och lite mer aktivitetsanpassade ägget. Men jag måste verkligen säga att det här var bland det sjukaste kinderäggen jag har käkat. Jag menar, från barnsben, alltså då är man var med de små. Men av att nu käkat sådana här stora och bara öppna sådana här leksaker på de stora, det är sinnessjukt. Det är vuxen ägg. Ja, precis. Det här är mer vuxen ägg. Det här är mer anpassat. Nej, men det här har varit en riktigt rolig grej. Och man blir lite bra barn på nytt, kan man säga. Ja, det tycker jag är så roligt när man får leka lite. Alltså, jag tyckte faktiskt bättre om Woody. Ja, det här är kanske lite mer dina domäner. Det här är kanske mer för de som, ja men just när det är prickskyttegrejer, och kanske de som vill ha Star Wars, vilket jag inte gör. Men det var en kul grej, kom igen. Och så Woody, lite vickidocka, typ om man har tråkigt och sånt där. Om man har tråkigt, ja, fidget. Ja, som en fidget-spinner ungefär, nästan. Och sen om man vill kanske stassa ut någonting roligt, då kan man använda den här lilla klippan, alltså just det, i papper, så att det blir märken utav det. Det var roliga leksaker, överraskningar, som liksom det ska vara i kinderäggen. Jag tänker på den här krokodilen i bilen jag ser. Har du hört en sån? Snisnaj, snappi, snappi krokodil. Det var inte den. Nej, okej. Okay. Ja, men då vet jag inte vad du menar. Nyss så träffade jag en krokodil. Nej, jag kanske har hört det, men det gör detsamma. Men hörni, i alla fall, vi tackar er så himla så mycket att ni ville följa med på den här lilla surprisen, alltså reviewen på de här stora kinderäggen. Och som vi sa innan i den här videoklippet, att allt som finns om de här äggen alltid finns på coolstar.se. Vi droppar den högst över i beskrivningen, så om ni också vill kanske beställa såna här stora feta ägg. Hoppas ni att ni har tyckt om den här videon och den här lilla reviewen som vi har gjort. Jag tyckte det här var jättekul. Ja, det tycker jag också. Det var spännande. Det var verkligen, man är så nyfiken vad som finns i såna här surpriser. Och nu har vi fått veta av att såna här riktigt stora surprise finns i såna här ägg. Ja, men ni får ha en så trevlig påsk. Ja, det som, alltså allihopa där ute, ha en bra fortsatt påskafton allihopa. Och ät inte i er för mycket nu, för då kommer ni bara lägga på massa extra påskkilo. Så då blir det typ flera timmar på springbandet dagen efter. Och käka inte för mycket påskbord heller, så ni inte får matkoma så ni spricker. Prenumerera, gilla, kommentera och dela. Ja, glöm inte det. Alltså de fyra faserna liksom. Prenumerera, likea, dela, kommentera. Alla de fyra faserna kan ni redan göra nu. Gör det på en gång. Så att, och om ni inte trycker på notisklockan när ni har prenumererat, då kommer ni bara missa hela tiden video. Så jag tror inte ni vill missa det ifrån oss. Så får ni ha det bra allihopa. Ha liksom fortsatt härlig, skön vår. Så ses vi i nästa video. Tja då, hej!